Okej, dags att börja. Så först en liten not om schemat. Så vi har ju, ja, nu var det en väldigt massa notiser här. Låt oss maximera. Inlämningen är på tisdag av assignment 2. Och vi har lagt in ett extra tillfälle i schemat. Här. Måndag klockan 3. Specifikt för att ja, det brukar vara mycket frågor och sånt om labben vid det laget. Så att det är ett extra tillfälle förutom det vanliga tillfället på här. Vilket är ju ganska sent eftersom det är deadline samma dag. Så att, sen har vi förstås det vanliga tillfället även imorgon. Så att förutom morgondagens och tisdagens övningspass så finns det ett extra tillfälle för frågor om labben. Klockan 3, kvart över 3 på måndag. Och se till att ha koll på era labbpartners i den nya gruppindelningen. Så att ni verkligen kan lämna in någonting som en grupp. Att ni har pratat igenom och pratat ihop er så ni alla vet vad de olika delarna är i den. Så att, om någon skickar mejl och säger jag vill träffas, så se till att försöka träffas. Jag har fått några mejl på folk som har sagt att jag får inte tag på resten i min grupp. Eller, ja, diffusa löften om att jo, men vi ska ses någon gång och sånt. Alltså, konkretisera. Det närmar sig nu. Vi pratade en hel del om derivater de senaste veckorna. Och senast så var det derivator, sekvenser av alla derivator. Jag tänkte ta mig därifrån till McLaurin kanske. Han är skotter, så att McLaurin. Ja, jag vet inte. Edinburgh. Försöker vänja mig vid uttalet. I alla fall, de serierna, serieutvecklingarna som man använder, som kallas Taylor-serie i en godlig punkt eller McLaurin-utveckling i runt noll, ser ut ungefär så här. Alltså man har en funktion f av x. Och så vill man approximera den funktionen som ett, ja, en potensserie. Och då kan man säga att den, om vi bara vill approximera den i noll, så kan vi ju säga att okej, då måste det vara lika med f av noll. Det är liksom den nollte ordningens gissning av funktionens värde. Och vill vi gissa den som en linjär approximation, alltså låt oss ta exempel med sinus här till exempel. Så sinus i nollte ordningen så är det 0, i första ordningen så ska det bli bara x. Så det är då derivatan i 0 gånger x. Det är som nästa term i approximationen. Tredje, om man vill göra så att den börjar böja sig lite grann, att det blir en kvadratisk funktion eller så, så tar man funktionens andra derivata, fortfarande bara i punkten 0, och dividerar med 2. Och det generella kan vi då fundera oss på. Alltså målet här är att man vill approximera en funktion med ett polynom med målet att om man tar ett n-tigradspolynom så ska alla derivator upp till derivata nummer n stämma exakt i noll. Så att om man nu tänker oss att vi tar fn, alltså den nth derivatan av x på den här sidan, så vet vi att vi förväntar oss en term med fn gång 0. Så det, den här fortsätter alltså punkt, och så kommer det någonstans. Nth derivatan är 0 gånger x upp till n delat med. Och så är det frågan, vad måste vi dela med för att det ska stämma ihop? Ja. En fakultet. Ja, en fakultet. Och varför en fakultet? Jo, för att polynomet n gånger, det här kommer att bli från x upp till n, kommer att bli n gånger x upp till n minus 1. Så blir det n gånger n minus 1 gånger x upp till n minus 2. Och så hela vägen ner tills vi får n gånger n minus 1 alla vägar, hela n fakultet. Så att om vi skriver
En utveckling av f av x på den här formen, så kommer alla derivator att stämma överens. Och det är liksom målet då. Och den här kan jag bara stå. Jag släpper ut. Utveckling. Så varför jag nämner det här nu? Jo, det är ett sätt att rationalisera lite grann vad vi sysslat med förra föreläsningen. Förra föreläsningen så började vi med att ta en funktion och generera alla dess derivator. Alltså nollte derivatan, första derivatan, andra derivatan och så vidare, som en oändlig lista. Så om vi nu ritar upp vad vi hade för operationer där. Så vi började med en funktion f, och sen gick vi från den till f, f', den oändliga listan av funktioner. Och det var väl ungefär Eval-Ål och den funktionen. Jag skriver ungefär, för att här så skriver jag det som att vi redan har en semantik i vår hand. F är semantiken, här är f och dess derivator. Så det här, nu har vi i alla fall fått tag på en funktion och alla dess derivator. Så nästa steg som vi vill göra, som vi behöver för den här formen, det är att applicera en massa funktioner på noll. Så vi vill beräkna f av noll, f' av noll, andra derivatan i noll och så vidare. Så första steget idag är att lista ut vad är det här för funktion. Jag kommer att kalla den för apply 0 då. Så att funktionen apply, första frågan är vilken typ har den, och har den några bra egenskaper som vi kan använda av. Ja, vi kan väl definiera den här. Det är så stor och komplicerad. Så första frågan är typen då. De som har ett förslag på en typ som ska matcha. Ja. Från A, funktion A till B. Apply tar en. Okej, okay, du måste ta den först. Okay. I så fall så tar den väl, så tar den väl en A och sen en funktion A till B. Ja. Ungefär. Men apply tar faktiskt en hel lista av funktioner. Så att, och då ger en lista av värden, eller en oändlig lista om det är på. Så att om man har en punkt som man vill utvärdera, som man vill beräkna några funktioner på, man har en lista av funktioner, så kan man beräkna listan av värden som dessa funktioner har i just den punkten. Hur kan jag definiera den? Jag gör i alla fall samma sak i varje punkt, det är ganska tydligt. Vi går från f till f0, från f' till f'0 och så vidare. Ja. Vi kan bara använda list comprehension. Jag kan använda list comprehension, det kan jag göra. Hur då? Ja, vi tar element från fs. Vi kallar det fx. Sen vi ser det bara f2c. Ja. Så jag plockar ut
en i taget, alla funktioner f ur fs. Så list comprehension syntaxen är ungefär som list eller som set comprehension i matematiken, att man ser mängden av och så där ett uttryck där ett värde tas från någon annan mängd. Mm. Så f av c för alla f i fs kan man säga. Nu här finns en alternativ definition. Någon som har ett förslag som inblandar list comprehension. Först behöver du ha ett separat fall för när fs är den tomma listan. Ja, men om vi bara använder standardfunktioner, så att göra samma sak på alla element i en lista, det finns en väldigt mer kreativ funktion. Eller du hade ett förslag? Ja, map. Ja, så map. Map någonting på listan fs. Punkt. Vad heter det? Den heter väl functional. Den är väl function application. Och det skriver jag som punkt. Alltså, men du måste skriva punkt c. Ja, fast c är ett värde och inte en funktion. Så att det är inte riktigt. Ja, men det är ju så att punkt i position. Vad är det alltså vi får respondat? Dollar. Alltså. Ja, dollar kan man använda. Men om vi börjar bara säga, om vi inte vet vad vi ska skriva, så kan vi alltid skriva ett lantertryck. För att vi vet att det ska vara en funktion i alla fall. Så det är en funktion som tar en funktion och applicerar funktionen på C. Så det som ska göras i varje steg, det är den här operationen. Ta F till F av C. Så projicera ner det här oändligt dimensionella värdet som en funktion kan ses som vara, och bara plocka ut ett enda värde ur det. Så det projicerar en vektor på en viss punkt. Så här har vi två alternativa definitioner av apply. Och då kan man ju bara för att klargöra i sitt huvud, vad har den här för typ? Funktionen som tar f till f av c. Den typen som jag föreslog att apply skulle ha innan. A till funktion A till B till B. Ja, i alla fall C är inte en parameter här, för att det första är inte med. Men, men i alla fall A till B till B. Så att givet en funktion från A till B så ger den ett värde B. För att den bara applicerar den funktionen i en viss specifik punkt. Okej. Så nu har vi alltså tagit oss från en funktion till funktionen och alla dess derivator till listan av bara liksom råa derivaterna är bara i punkten 0 då. Men det som vi behöver i det där polynomet, så ni kanske ser vart jag är på väg här. Jag är på väg till att skriva en Maclaurin-serie som vår representation av potensserier, nämligen en lista av koefficienter. Så jag har nu en lista på derivator i noll. Jag vill ha en lista på koefficienter för ett polynom. Och då vill jag alltså ha de här bitarna. Så nu är den här tavlan full, kanske man kan hävda. Så jag får låna lite plats någon annanstans. Jag vill ta mig ett steg till för att komma till det här uttrycket. Och det är att jag vill ta en lista av derivator i noll till koefficienterna jag behöver på ett Maclaurin, en Maclaurin-serie. Vi kanske kan göra en, vi kan rita så här så vi fortsätter åt det hållet. Så jag har gått dit, ner och så vill jag gå hit och här vill jag få listan. Och nu kan jag kanske använda den här notationen då. Jag vill på listan F i A i noll delat med i fakultet där alltså de koefficienter som ni ser som jag kommer att behöva här nere.
Så man ser nästan definitionen av den här funktionen, men vi kan väl ge den ett namn. Derivatives to power series, DS2PS. Det behöver en korta namn för att kan skriva dem på samtalan. Så den funktionen, derivata sekvens till en potensserie, behöver vi då definiera. Och vi har nästan den definierad här redan. Så DS till PS. Första frågan är vilken typ har den. Och, eller ja, vi kan göra det som ni vill, men den behöver både en typ och en definition. Så jag ska alltså ta en lista av typ A, fast A måste vara lite numerisk av sig. Så antagligen har vi en lite plats här för num A. Men annars är det ungefär en lista av A. Vad jag ska producera. Ja. En lista av A. En lista A. Precis, så att den har en enkel typ. Det är huvudsakligen en lista till en lista. Och så behöver man ha vissa operationer också för att kunna göra transformationen. Så, och men nu har jag ett uttryck där som använder vilket index jag har. Om vi försöker göra ett uttryck istället som bara använder vanliga listfunktioner, om jag är från math och liknande. Vad är det för slags operation vi behöver göra då? Ja. Vi mappar listan av, vi mappar, vänta nu. Det är inte bara en lista involverad, för det är två saker som ändrar sig. Det är listan av funktioner och alla de där fakulteterna. Har någon annan som har ett förslag? Ja. Kan jag använda zipwid? Zipwid, yes. Zipwid är stopp för en. Så zipwid, jag går bort till ZW här. Zipwid har vilken operation? Det är ju den får ta delat med en fakultet och delat så de ser väl av. Ja, okej, okay. vi kan det är lätt att komplicera. Vi ska skriva ZipWid en operator, ja. DS och kanske då listan 0.0. Det är ett sätt att skriva det. Men vad är då operatorn för någonting? Så op. ZipWid tar en operator och så gör den det punktvis, parvis liksom. Det första av den är det första här, det andra där, det andra här och så vidare. Så op tar en derivata d och ett index i. Och det ska bli koefficienten i den maklaren serien. Så du kan... Ja, det är det. Ja, det är genom hyperfaktet. Ja. Så det har alltså använt ZipWid med en operator som inte bara är plus eller gånger eller delat med, utan en operator som gör något mer jobb. Så den passar på att ta det här n-et och sen, ja, vi kanske skulle, om vi ska känna igen oss bättre kan vi skriva n här. Så upp har två argument. Det som är derivata, vilken som vad man råkar vara på, den enda derivatan och n som kommer från den andra listan, och så beräknar den bara kvoten av det över en fakultet. Vi behöver förstås definiera en fakultet också, men den räknar med att vi kan lösa. Okej, så operationerna som på något sätt är de centrala operationerna i en maktfavorinutveckling är ta en funktion och räkna ut alla dess derivator. Och det är i sig en homomorfism. Vi pratade om det förra läsningen, att man kan faktiskt visa att man kan multiplicera funktionen här, man kan multiplicera de här listorna där efteråt. Apply till en viss konstant, i det här fallet 0, är också en homomorfism. Det är också nyttigt att gå igenom bevis och för den som man ser att det fungerar.
Och då är det bara frågan, är det här en homomorfisk? Det vill säga, kan man räkna till exempel multiplikation, addition och negate och sådana saker på vänstersidan likväl som på högersidan? Och i så fall, vilken operation ska det vara? Alltså vi kan ju säga i alla fall, det vi utgick från att vi ville komma till var ju någonting som ser ut som en ungefär som en polynomapproximation, och faktiskt om man låter den gå ändligt så är det då en potensserie. Och vi har redan definierat multiplikation, addition, alla de här operationerna på potensserier. Så det enda som återstår som fråga är ju, är det fortfarande så att multiplikation här och multiplikation här och där och här, att de liksom stämmer ihop? Får vi rätt definition? För totalt, om man kombinerar de här tre funktionerna nu, att gå direkt från f ner hit, det är kanske man skulle kunna kalla direkter som mac och in. Alltså funktionen som givet en funktion skapar en potensserie som approximerar funktionen runt noll. Och ja, vi behöver inte gå igenom och bevisa här, för det är rätt så tråkigt att gå igenom på tavlan, men det intressanta är alltså att i varje steg här av en homomorfism, i varje steg kan vi beräkna med värdena i den här formen istället. Vi ska också notera att det här, de här potensserier man hamnar i är så kallade formella potensserier. Så det är en oändlig lista av koefficienter, men det är inte säkert att beräkningen av det, så att säga, den gränsvärde som man får för ett visst x konvergerar. Utan den här sekvensen kommer att konvergera för tillräckligt små x, tillräckligt nära noll, det som är innanför konvergensradien. Men det är inte generellt så att den konvergerar för alla x. Och typiska exempel när det inte fungerar är om funktionen går mot oändligheten lite snabbt någonstans. Så till exempel, alltså sinus är en okej funktion, men om vi tar 1 genom 1 minus x eller något sånt där liknande. Så att när x närmar sig 1 så går den här mot oändligheten. Vad blir det? Här är det 1 och så går det ut. Den kommer aldrig gå att approximera med en potensserie på ett sånt sätt att den går vidare förbi 1. Men vi såg ju att potensserien är väl definierad. Det är bara en lång sekvens med ettor och den fungerar överallt. Okej, okay, det här är det liksom den stora bilden, men det blir lite abstrakt så här, så vi kanske kan göra det på ett konkret exempel. Behöver vi inte den här en stund. Och sinus är ju ett exempel vi har ritat upp där. Så om vi börjar med funktionen sinus, vad får vi för lista då? I det första steget, alltså en liten plats på oss. Den här listan. Den första är ju samma funktion, sinus, derivaten av sin är cos, och sen blir det minus sin, och sen minus cos, och sen sin, och sen är det lika roligt igen. Så att den upprepar sig, det vi skulle kunna sätta någon sån här ny notation här. Ungefär som repristecken i musiken. Jag vet inte om det går att definiera de operatorerna just i Haskell, men man kan tänka sig repeat och så den här listan. Det är liksom verkligen exakt lika med det hela vägen bort till oändligheten. Okej, okay, sin cos minus sin minus cos. Vad händer när vi applicerar det här på noll? Nu har jag hittat på den nya notationen så får jag använda den också. Vad är värdena? De här fyra värdena som repeteras oändlighetet i oändligheten. Ja. 0, 1, 0, minus 1. Ja, så 0, 1, minus 0 om vi vill känna igen oss, minus 1. Och sen är det någon slags speciellt repristecken här.
Så 010 010 901 0901 0901 och så vidare. Ja, det var enkelt. Ja, och sista steget här då. Vad får vi för... Ja, då blir det inte tyvärr det här fina repeterande mönstret då. Så vi kanske kan... alltså 0 blir i alla fall 0. 1 blir fortfarande 1. Den här blir fortfarande 0. Sen har vi... Ska vi se, vi ska dividera med... en fakultet här. Och en räknas på 0. Så vi har 0, 1, 2, 3. Så 1 delat med 3 fakultet. 0... Och så vidare. Och här är det inte samma mönster hela tiden eftersom vi dividerar med olika saker. Blev det fel tecken någonstans nu? Ja, det ska vara minus. Minus. Ja, för den kan inte vända uppåt liksom. Då så känns det inte som sinus plötsligt om den drar iväg uppåt mer och mer ju mer man kommer. Så den måste börja böja sig neråt någonstans. Okej, så det här är liksom typ exempel då på att man tar en viss funktion, man beräknar en sekvens, ibland finns det ett mönster som man kan utnyttja, man applicerar den på 0 och sen plockar man och zippar ner den med fakultetsfunktionen för att få koefficienterna under kontroll. Men det är bra att påminna sig då att det som vi har gjort egentligen totalt sett är bara en beräkning av makrolorentserien här då. Vi har kommit från sinus som funktion och vi har beräknat en oändlig sekvens med koefficienter som är de koefficienterna vi behöver om vi vill någonstans klippa av och göra en polynomapproximation av den här funktionen. Av tredje grader, av 70-50 grader eller vad vi nu vill. Okej. Och det är också, förstås, nu tog jag sinus för att den är lite intressantare. Börjar man med ett polynom så kommer man att få tillbaka samma polynom i slutändan. Så att om man börjar med ett polynom så kommer man derivera den tills man har deriverat den en gånger. Och sen kommer det börja nollor. Och eftersom man deriverar den så kommer man att multiplicera potenserna så man får, alltså x upp till 3 kommer att bli 3 gånger 2 gånger 1 gånger, ja, och så vidare. Så det kommer att bli 6 där någonstans. Så kommer man att dividera med samma fakultet och så kommer det komma tillbaka precis samma koefficienter som man hade från början. Jag tror mönstret är tillräckligt tydligt, vi behöver inte ta ett exempel till, utan vi kan se ett exempel istället på hur vi kan göra det på datorn och implementera någonting. Bara kontrollera att den här verkligen spelar in, för ibland har den hyls för sig. Ja, okej. Okay. Det är väl 3 olika föreläsningar under den här läsperioden som jag har lyckats spela in en stillbild med ljud i en och en halv timme. Ja, mycket intressant. Första stillbilden är musen kan klicka på start recording. Jag förstår inte riktigt. Det känns som att det måste vara någon typ av usability bug i alla fall. Jag är säkert dum som gör fel, men jag har svårt att föreställa mig det tillfället när man skulle vilja ha den resultatet. Ja. Så, nu finns en massa kod här i editorn, men det är mest för att jag hade definierat massa saker igår. Jag hade den här funktionen eval-all som jag sa är ungefär den där första pilen. Det vill säga ta ett... ja, det finns ett litet hack som gör att jag kan få upp det i grafer. Det är typ 30 rader kod att använda. Ja, men ja. Det kan ni titta på, det finns också på GitHub om ni vill. Så det här är bara som påminnelse till att börja med. Vi sa först att man behöver förenkla om man vill ta syntaktiska uttryck och derivera. Och det här var operatorn för multiplicering av oändliga listor av funktioner.
Så det den gör är att den, om man har en oändlig lista funktioner av f, det är förresten, namngivningen är inte slumpmässig. Vi pratade om i förra läsningen att om man tar en funktion och alla dess derivator, så listan, svansen är listan, det är ju egentligen derivatan av funktionen och alla derivatans derivator. Så att fs' här är lite grann, det är bara ett namn, men det är lite grann en indikation på att faktiskt det här svansen här är derivatorna av hela. Så fs är första funktionen f och funktionernas derivator. Samma sak gs. Och det här notationen är för att ge namn åt ett mönster i Haskell. Så att jag binder här tre namn, fs, ffs' och sen tre namn till gs, g, gs'. Och fs är lika med f, fs' och gs är lika med g, gs'. Så att alla de här sex namnen finns till hands på nästa rad. Då. Och sen det vi sa att multiplikation skulle göra, eller interpretationen här, att den oändliga listan vi har är först funktionen icke-delegerad. Det betyder att den naturliga operationen att göra som första element i resultatlistan är att multiplicera f med g. Och sen är det i princip deriveringsregel av produkt som är resten. Vad gör vi? Jo, vi summerar oändliga listor, vilket i sin tur är en sigquid plus. Multiplikationen av derivaten av fs med gs och fs med derivaten av gs. Och här är ju primet en indikation att det skulle kunna tänkas vara derivata. Men egentligen är det bara den här delen, alltså svansen på respektive lista av funktioner. Men eftersom jag har konstruerat dem så att det ska vara alla derivator, så är svansen av listan alla derivater, första derivaten av hela listan. Om man tänker på listrepresentationen, derivatalist. Och ds här står för derivative stream. Så att den här definitionen är då ett sätt att multiplicera de här listorna av funktioner. Och då behöver man ju på något sätt få en känsla för vad som pågår. Så vi kan ha lite test här. Så först och främst expid, alltså epidx, en klassisk funktion. Evalual på den ger oss alltså en lista av funktioner. Och jag har nu här läst in detta. Så att om jag försöker se vad E1S är för någonting, ja, då kommer den att tycka att jag saknar en show-instans någonstans. Och det betyder att jag måste ju, de facto för att kunna gå vidare måste jag använda apply eller på något sätt applicera funktionerna. Så om vi nu tar inte E1S utan apply 0 E1S, ja, då är alltså en oändlig lista av då. Jo, en oändlig lista av exp, exps derivata, vilket också är exp, exps andra derivata, vilket också är exp, och så vidare, applicerat på punkt 0. Och e upp till 0 är 1. Så det blir listan av ettor. Så att, som ni ser, nu hann jag trycka Ctrl-C här, men normalt sett så behöver man göra take 10 eller någonting sånt om man vill liksom observera resultatet här. Ja just det, jag har till och med definierat en liten hjälpfunktion här för att testa de här. Så att från en lista av funktioner, till exempel E1S, så applicerar den alla de funktionerna på 0 och plockar ut de sex första elementen. Så jag kan nu då testa E1S och då får jag en lista på sex ettor. Okej, och den här då? Är det någon som kan i huvudet gissa vad den här borde bli? Om jag räknar ut alla derivator av e upp till x gånger e upp till x. Man kan ju algebraiskt förenkla den om man vill. Alltså om jag har en liten kvar här någonstans. Så e upp till x gånger e upp till x är lika med e upp till x plus x. Det blir e upp till 2x. Tar eval all en typ? Eval all tar en funexp, ett syntaktiskt uttryck. Så att det är inte riktigt som jag sa i början där. Det är inte riktigt den här f-semantiken än, utan den gör eval också. Så att den börjar inte från en semantisk funktion, utan börjar från ett syntaxträd.
men den representerar i alla fall i det här fallet e på x gånger e på x, vilket är e upp till 2x. Så vi kan ju öva oss och se vad borde den ge här. Vad borde det bli om vi räknar ut alla derivator av detta? Så vi tar första derivatan i alla fall. Någon som känner sig manad? Ja. Borde bli 2m e 2x. Ja, precis. Den nte derivatan borde bli 2 upp till n e upp till 2x. Man multiplicerar med 2 varje gång man deriverar. Och annars är formen samma. Så då kan vi ju testa dem och se om vi verkar ha, om Haskell-programmet verkar göra rätt. Så t av e2s blir då, ja, vet jag inte om det syns bakom mig, 1, 2, 4, 8, 16, 32. Så att det blir de här potenserna. Och det tredje uttrycket där borta, e3s, den, istället för att göra eval-all på den här produkten så gör den e1s, alltså den ena komponenten i multiplikationen, och multiplicerar, alltså listan är bara ettor, och multiplicerar den med listan av bara ettor. Bara för att kontrollera att det här verkligen är en homomorfism i ett en konkret fall. Varför kontrollerar den det? Jo, för att eval-all någon x gånger y ska vara lika med eval och x gånger eval all y, där gånger på andra sidan i högerledet ska det vara 0 ds, och det som vi grävde upp i förra gången. Så att förhoppningsvis så borde de här två listorna, alltså bli listan av 1, 2, 4, 8, 16 även i det här fallet. Det blir det då. 1, 2, 4, 8, 16, 32 och så vidare. Man kan ju fundera över varför blir det så? Vad hade vi? Här uppe hade vi den. Varför blir det där 2, 4, 16 och så vidare? När vi bara har en addition och två multiplikationer. Men det, vi har alltså listan av bara ettor. Och sen plussar vi ihop den listan. Egentligen så blir det typ listan av bara ettor plus listan av bara ettor. Då får vi 2. Fast i nästa steg så blir det 4 sådana. För det får liksom produkter, derivatan ger 2 sådana här termer i varje steg. Så det blir 2, 4, 8, 16, 32. Och den här kommer inte att göra någon algebraisk förenkling nu. Utan den kommer verkligen den stackars här ska få göra alla de här 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. Så när det står 32 här nere så är det resultatet att bara addera en massa ettor. Så jag säger inte att det här är sättet som man ska göra om man vill göra en algebraisk effektiv sån här definition. Men det definitivt räcker ju, för det är sällan man vill derivera mer än 3, 4, 5 gånger. Okej, det var exemplet med x här. Sen hade vi det exemplet med sin. Ja, just det här med apply x har jag redan snackat om. Här är en länk till den Khan Academy-video. Det finns mycket material på nätet om man klarar in. Innan exemplet sin så vill jag bara visa då det som skulle vara lite tradigt att skriva in alltihopa för hand, steg för steg. Men ett sätt att bygga upp Haskell-koden för det här och säga att nu har vi faktiskt minst 2 olika tolkningar av en oändlig lista. Vi har oändliga listor av funktioner, vi har oändliga listor av värdena på funktionerna applicerat på noll. Vi har oändliga listor av koefficienter i polynom. Och det är inte säkert att de operationerna man använder för att multiplicera, addera och derivera och så vidare, att de här listorna är samma. Rättare sagt, de är inte samma. De här två är faktiskt samma, men den här sidan och den sidan har inte samma operationer. Och det kan man ganska lätt notera att det inte kan vara samma, eftersom här hade vi en väldigt enkel summa, medan här plötsligt har vi tagit in en massa fakultetskoefficienter. Så att någonting måste hända på sättet att multiplicera dem däremellan. I alla fall, vi har olika operationer som vi använder på olika ställen. Och för att hålla isär de operationerna när det alltid är oändliga listor, så definierar jag en new type. Så derivative stream här är typ det som är underlaget för en McLaurin-utveckling, halvvägs. Den här punkten.
Och då bara stilmässigt så definierar jag de här olika operationerna först som egna namn. Så add för derivative stream, mul för derivative stream och så vidare. Och det första lagret blir trivialt. Det enda jag gör här är att ta bort ds-konstrueraren och lägga tillbaka ds-konstrueraren. Och så finns det underliggande funktion add ds som jag använder för att verkligen utföra additionen. Så att den första biten av koden här är ganska tråkig. Därför kommer jag att splitta och gå lite längre ner. Den bara bygger på att ta bort... Ja, en sak som kan vara intressant är just from integer. Notera att from integer ska skapa en oändlig lista av derivator applicerade punkt 0 av en konstant funktion som alltid har värdet i. Det första den gör då att den, när man inte har deriverat, när man har deriverat 0 gånger, då är det bara from integer i. Annars är det massor av nollor. Alla derivator av den konstanta funktionen är 0. Så det är inte repeat from integer i. För då skulle det betyda att man hade en funktion vars värde var i, vars första derivata var i, andra derivata i och så vidare i all oändlighet. Okej, negate är också en enkel version där. Så, då kommer vi till sinusexemplet. Så, samma sak som förut. Vi har först syntaxträd för sinus. Och jag kan väl kanske... Ja, nej, jag har skrivit en annan fil så låt oss inte trassla in det nu. Vi bara helt enkelt lägger den längst upp. Det som är värt att nämna är att jag har alltså sinus av och så en ny funktion inuti i syntaxträdet. Det är ett syntaxträd för att beskriva funktionsuttryck i en variabel. Och jag kan alltså, det är ihopbyggt funktionskomposition. Men alltså, om jag vill verkligen bara sinus x så måste jag säga sinus av id. Jag hade kunnat skriva sin av id, då hade det varit sinus av x. Eller sinus av x av id, eller motsvarande. I det här fallet så sinus av id, jag vill ha en enkel funktion som jag kan känna igen om den gör rätt eller ej. Jag kan evaluera den överallt, jag kan applicera den på noll och lägga in den i en sån här datatypen där stream. Så det enda jag gör här ligger på konstrueraren. Och sen kan jag, den här funktionen vi definierade som hette ds, där. Den här zipwidth-funktionen kan jag använda för att konvertera den till en potensserie. Så, innan vi plottar, låt oss bara se vad vi har för värden. Så, kom ihåg att vi börjar med sinus, och det hade vi hållit på att skissa på här vad det borde vara. Så vi kan se om vår förväntning är korrekt. Så första steget är, ja, vi hoppar över steget med fs2 här. Det är alltså en lista, en oändlig lista av funktioner, och de är lite besvärliga att titta på. Men vi kan däremot titta på ys2, nämligen vi kan säga att ds ys lika med ys2. Jag vill bara plocka ut listan först. Så typen på ys här är en lista av real. Och den listan, om jag tar de första sex elementen till exempel, så får jag då 0, 1, 0, 0, 1, minus 0, minus 1, 0, 1 och så vidare. Runt. Att det verkligen upprepas kan man ju se om man tar lite fler värden. 0, 1, 0, minus 1, 0, 1, 0, minus 1, 0, 1, 0. Det var ys2 och sen då den som har fina mönstret. Och sen den här ps2. Då behöver vi göra samma sak där. Vi plockar bort konstrueraren, power series för PS2, och så kollar vi vad den har för typ här. Det är också en lista av koefficienter som ska motsvara ett polynom. Så tar vi de första elementen i den. Så 0, 1, minus 0, minus 0,1666, alltså minus en sjättedel då. Och så 0 igen, och sen är vi nere på här borta en 1/24 tror jag. Och så vidare. Ja, okej. Okay. Men eftersom det är paus nu så fortsätter vi efteråt. Okej, okay. Dags att fortsätta. Spännande, den här har lyckats somna under tiden. Så det var ett par frågor om relationen mellan utveckling i noll och utveckling i andra punkter. Man noterar ju att den här strukturen här, att gå från en funktion till alla dess derivator, och att konvertera en lista
till att dividera med de här. De två komponenterna spelar ingen roll vilken punkt man pratar om. Och apply här skulle lika gärna kunna vara apply C, eller apply någon annan konstant än just 0. Så om vi gör samma övning att vi transformerar de här sakerna, så kan vi alltså istället för att räkna ut funktioner av ett derivata i 0, så kan vi räkna ut funktioner av ett derivata i en punkt C istället någon annanstans. Då får man en utveckling, får man ännu en torkning av ett polynom som idag är förskjuten. Istället för att göra runt 0 så gör man runt en annan konstant. Och det är en Taylors serie. Och man kan säga att de behövs inte egentligen. För att om vi har en funktion, jag ska rita det här nere någonstans. Om vi har en funktion som vi vill utveckla runt en annan konstant C, så liksom här har vi C då istället för 0, och där vill vi utveckla den. Nu råkar den vara väldigt platt just i 0, men hur som helst, vi vill utveckla den runt den här punkten istället. Då kan vi ju definiera, så det här kallar vi för f av x. Då kan vi definiera g av x som är f av x minus c. Om vi subtraherar c innan vi liksom stoppar in den i f, så kommer ju g av 0 vara lika med f av, ja, tvärtom. G, vi har tagit plus c istället här. Ja, x plus c. Så vi har velat att g av 0 ska vara f av c. Så att vi kan se att vi kan väldigt enkelt göra om vilken funktion som helst till en funktion där det är nollpunkten som är den intressanta punkten. Vi kan alltså flytta, kan vi se, den här axeln. Så att vi får en... ja, nu skulle den där gått igenom punkten då. Vi flyttar så att funktionen g istället är samma funktion fast i ett nytt koordinatsystem. Och varför är det här trivialt? Jo, för att inre derivatan är x plus c. Derivaterna, det uttrycket är bara 1. Att vi lägger på en konstant ändrar inte derivaterna på något sätt. Så vi kan beräkna alla derivator utan några som helst hämningar i en annan punkt än i 0. Men det räcker egentligen att bara prata om utvecklingar runt 0, för man kan alltid göra den transformationen, att förskjuta funktionen. Så att jag kommer inte egentligen att prata om utvecklingar runt någon annan punkt. Men det är ju, används ju i praktiken ofta i matematiken, och jag skulle säga att i sådana fall definiera en hjälpfunktion som är noll, som har argumentet noll där istället, och tänk i termer av den funktionen. Sen kan man som allra sista moment säga, aha, okej, okay, allt vi har gjort nu är en vanlig sån här utveckling, och sen behöver vi sätta in x plus c istället för bara x i slutändan. Så att det är ett sånt där tips att man inte behöver tänka för mycket på den personen. Ja, den här har ännu en gång somnat in. Vi höll på att komma till något intressant exempel här. Ja, måste jag trycka på den knappen? Kanske. Ja, okay. Så vi höll på att komma till exemplet med sinus och de här derivatorna för att försöka se hur ser de här olika funktionerna ut. Så nu har jag laddat in den där hjälpfunktionen. Så att det finns ett litet bibliotek som jag har hackat upp som tillsammans med en student för ett par år sedan, som ritar en funktion mellan minus 1 och 1, bara för enkelhets skull. Så istället för att ha alla möjliga parametrar, så den ritar en funktion på intervallet minus 1 till 1. Och det här då är ett exempel. Om jag vill rita funktionen sinus från minus pi till plus pi, så ritar jag helt enkelt sinus composed pi gånger. Så jag skalar om in data så att minus 1 blir minus pi och plus 1 blir plus pi. Och det finns en konstruerad, det finns en liten syntax för hur man bygger upp sådana olika funktioner. Men i praktiken, det finns en funktion plot som tar en lista av funktioner som ska plottas tillsammans i ett koordinatsystem, och den har jag någonstans där. Så det är alltså minus 1 till 1
eftersom det är sinus pi gånger x med delta. Så att bara så vi känner igen vad vi har för någonting. Sen så vill jag då se, om jag börjar med sinus, räknar ut listan av alla dess derivator, så att sinus, cosinus, minus sin, minus cos och så vidare. Applicera alla de funktionerna på noll. Eller vi kan ta de funktionerna först. Bara de funktionerna. Så listan av funktioner kan jag nu illustrera här. Genom att säga att jag vill plotta ett antal versioner av sin i samma diagram. Nu ska vi se om vi kan känna igen färgerna här. Jag kan på rätt ställe utan pekare. Så här är origo. Så sinus, sin upphöjt till 0, parentes 0, så noll till derivaten är den lila som går upp där. Första derivaten är grön, så det är cosinus som går uppifrån där och ner hit. Andra derivaten ljusblå här, så det syns ju att den är minus sinus. Och sen tredje derivaten, den gula, är då minus cosinus, börjar på minus 1. Och sen, jag ritade bara fyra eftersom sen blir det precis samma sak, så de bara ritar på varandra. Så det är inte särskilt intressant. Så på sätt så kan man illustrera då hur de här olika funktionerna ser ut. Och jag tänkte vi skulle se om vi kunde plotta de en första approximationerna av i termer av Maclaurin-utveckling av till exempel sinus. Så den har jag inte implementerat än, så vi ska se om vi kan göra det här och nu. Så den här hjälpfunktionen som finns hittills, det är den hjälpfunktionen som plottade just sinus. Men jag skulle vilja göra en plott mac eller något liknande här. Som vi kan testa först. För det som jag vill göra det är att ungefär som det som står här nere. Jag vill alltså konvertera en lista av funktionsderivator till en potensserie, och sen vill jag ta dem en första och beräkna den. Så eval mac, vi kan testa den direkt först. Eval, oj. Hallå, där ska jag vara. Eval mac av en sekvens, vilket var vi kallade till exempel rätt typ der stream YS2. Den funktionen och säg 0 till graden till att börja med. I punkt 1 då har vi en sinus approximerat som en konstant funktion. Sinus som konstant funktion är konstant 0. Sinus av första graden. Okej, okay, det var ju spännande. Jag trodde att det skulle bli 1 här. Vi ska se vad eval PS egentligen gör. Eval PS US 1. Ja, jag får ta. Jag undrar om jag är ett steg ifrån. Det är möjligt att n här inte är graden. Jag har n är antalet koefficienter i listan. Jag gör take n någonstans. Så jag ska antagligen. Ja, okej. Okay. Så att om jag vill ha grad n så måste jag ta n plus 1 värden ur min lista. Okej, okay, så första gradspolynomet är ett linjär funktion, så att värdet är bara 1 i 1. Och om jag tar 3 så händer ingenting, för den termen är 0. Fjärde ordningen så blir det, då har den börjat böja lite grann. Men det här är ju, det är väldigt torrt att göra det så här. Så jag skulle vilja göra en liten plott av detta. Så säg plott mac. Så först bara ett konkret exempel. Det ska alltså plotta funktionen YS2. Nej, inte YS2, den ska plocka funktionen evalmac YS2 av, säg att vi sätter den här graden n då, så, och kallar den för mac, ska det stå, inte max, ja, YS2, inte så mycket fantasi här. What? Jag skrev inte riktigt rätt någonstans. Den här var i alla fall evalmac-funktionen från A till A. Det kan hända att den är lite osäker på vilken typ jag har.
Det är en parentesfel. Lite längre plats behövs det. Nu då. Parse error on input. Ja, det är bra att spara också bufferten innan man laddar in den. Så, okej. Nu ska vi se plot 3. Not in scope. Plot Mac heter den. Plot Mac 3. Och så får vi se vad vi har fått då. Okej, nu har vi fått någon slags funktion som ska tänkt att approximera sinus. Men det är ganska tråkigt att veta om den approximerar sinus om man inte ser sinuskurvan också. Så att låt oss ta med fun. Okej, och nu har jag inte ändrat intervallet, så då får det vara sin där. Sin och den funktionen. Vi kan ta, för att läsbarhetens skull kan vi byta rad här också. Läs in och plotta den igen. Ja, okej. Okay. De här var så på varandra att det knappt går att skilja dem åt. Så låt oss ta ett större intervall. Det är lite... Eftersom det inte finns några riktiga parametrar i den här plottfunktionen, så får jag göra den hårda vägen. Funktionskomposition med pi gånger. Okej, nu kan vi i alla fall se att det är någon skillnad här. Så den lila är alltså den riktiga sinus och den gröna är approximationen av grad 3. Så alltså x minus x upp till 3 genom 6. Och man ser alltså att den är rackars bra, får man väl ändå säga. Den är bara tredje ordningen, och sinus är ändå en ganska konstig funktion i trianglar och vinklar och såna här saker. Men det verkar som att upp till 0,3 eller så är det nästan svårt att se skillnaden på dem. Och om man lägger på ordningen här, lägger man på till ordning 4 så händer ingenting. Lägger man på ordning 5, ja, då ser man att den går nästan hela vägen upp till maximum på rätt ställe, och sen börjar den avvika ner för backen. Så redan på med 3 icke noll termer, alltså 5 termer totalt, så har vi en helt okej okay approximation. Med 7, ja, då är det nästan svårt att skilja dem åt. Och med 9 så är det i princip på varandra i det här diagrammet då. Nu så att numeriskt sett så är det ju inte perfekt. Så att om vi kollar den här eval mac av grad 9. Nu ska vi se. Det var ett argument först som var IS2 i pi, där vi vet vad sinus ska vara, nämligen sinus ska vara exakt 0. Så får vi då 7,5, alltså 0,075 minus 0,075. Så att den är inte riktigt 0. Nu var det kanske faktiskt så jag ska skriva 10 här. Okej, okay, så 0,007 var det i den här avvikelsen i den här grafen. Och lägger vi på 20 termer så är vi nere på 10 siffrors noggrannhet. Och 40 termer så avrundas differensen till 0. Jag tror faktiskt att det är någonstans vid 22. Nej, okej. Okay. Det kanske är 30. Ja, någonstans här så kommer man till perfekt noggrannhet. Så det är i alla fall intressant att se att sinus är en så reguljär funktion att vi kan alltså approximera den till godtycklig noggrannhet genom att bara lägga på fler och fler termer i polynomet. Och även om vi har nu 30 termer, eller 30, grad 30, så är det ju inte jättestor beräkningsinsats att göra det. Det handlar om varannan koefficient är 0, så det handlar om 15 multiplikationer och additioner i storleksordning. Okej. Okay. Så, låt se. Den här koden laddas ju upp som vanligt då. Så om vi nu försöker zooma ut en aning för att se. Ja, det är egentligen det jag hade på tavlan förut. Ja, okej, okay. Det får bli tavlan igen. Så det vi använder är beräkning av derivator, lär applicera på 0, dividera med koefficienterna. Och det som vi kan jämföra nu då är att vi har
som jag sa, två, egentligen kanske tre, men två huvudinstanser av oändliga listor som representerande funktioner. En här där vi har derivata sekvenser och en här där vi har koefficienter i polynom. Och då kan vi jämföra de två additionerna och de två multiplikationerna. Som jag delar upp det här fönstret i två och visar. Här är mull och add för derivata listor, derivata strömmar. Och nu ska jag hitta motsvarande mull P. Den ska finnas någonstans. Mull P. Där. Mull och add gärna. Ska se add P. Där. Så vad är det som är skillnaden egentligen? Så i add-fallet så kan vi se, om vi scrollar upp här lite grann, att här är det zipwidth, här är det zipwidth longer. Ja, egentligen så kanske jag borde ha zipwidth longer även här nere. Men eftersom jag började med listan av oändligt många derivator, jag slutade aldrig. Även om det blev noll, konstant noll efter ett tag, så fortsätter jag i evighet. Så att egentligen kan vi se att additionen är samma. Multiplikationen är lite annorlunda. Så om vi nu ser, jag har i båda fallen A kolon AS som matchning, F, FS prim, B kolon BS, G, GS prim. Och det, i båda fallen så börjar jag med att multiplicera första koefficienterna, A gånger B, F gånger G där. Men sen i det här fallet så skalar jag om alla de här koefficienterna med första A. Medan här är det ingen skalning, det går inte, jag går inte in och multiplicerar en massa element i listan. Så att det är det som mest för att illustrera att även om jag har exakt samma datatyp i botten, nämligen listor av koefficienter, listor av tal som representerar polynom på något sätt, så har jag två olika operationer. Och det är samma sak med komplexa tal. Så kan vi ha två olika representationer av komplexa tal. Vi kan ha den kartesiska representationen med liksom x och y-koordinater. Eller vi kan ha den polära representationen med vinkel och absolut belopp. Och i båda fallen så är det ett par av reella tal som vi använder. Men operationerna man gör för att beräkna multiplikation och addition är helt olika. Så det här är då en påminnelse om att bara för att man väljer en typ så är det inte uppenbart att de underliggande operationerna måste vara samma. Det är därför som jag ofta pratar om en homomorfism. Inte bara mellan två typer utan verkligen mellan operatorn på den typen och operatorn på en annan typ. Det här var faktiskt snabbare än väntat, allt som fanns i den här föreläsningen. Så det är frågan, vill ni veta någonting om nästa vecka eller vill ni ha paus resten av den här torsdagen? Ja, okej. Hur många vill börja med nästa vecka? 1, 2, 3, 4, 5. Och hur många vill ha paus nu? Ja, okej. Jag tror att vi kör nästa vecka. Okej, tack.